ePassi är Nordens ledande aktör inom personalförmåner. Sedan samgåendet med Actway förra året har vi nu glädjen att serva 900 kunder och över 600 000 medarbetare i Sverige med den smidigaste lösningen för köp av friskvård, lunch och andra hälsoförmåner. Vi ser tydligt att nyttjandet av dessa förmåner ökar med vår tjänst. Vill ni inleda ett samarbete med en aktör som bidrar till era medarbetares välmående? Låt då ePassi bli er framtida hälsopartner.